Hej hörni, välkomna tillbaka till en ny vlogg. Idag är det lördag den 6 oktober eller 7 och sånt. Jag är lite i stress. Felix sitter ute i bilen för Felix är hemma och vi ska åka och göra lite ärenden. Och hörni, jag har tagit ut mitt hår. Titta. Det här är mitt naturliga. Jag är väldigt korthårig. Och det är väldigt tungt. Så det är liksom inte så mycket att visa, men det är därför jag har lite innanför jackan. Men hur som helst, vi ska åka och göra lite ärenden. Vi ska hämta 2 paket. Vi ska åka till Täby centrum för att avboka biobiljetter. För att vi tänkte, ja men vi går på bio ikväll. Och sen så bara i morse bara, nej vi vill träffa Agaton och Aida. Så vi ska ut och dricka drinkar med dem ikväll istället. Och sen så, ja men det blir jättemysigt. Alltså vi har lite planer idag, så ni ska få följa med. Nu måste vi springa till bilen. Alltså Felix är inte den personen som gillar att vara med på vloggar. Så han kommer förmodligen inte vara med jättemycket i videon. Men jag kan försöka få in honom lite. Lyssna på den här, var faktiskt skitkul. Jag tyckte den var skitkul. Säg hej. Jag är inte med på den här. Det är du. Nej, det är inte. Sluta, du kan ju säga hej i alla fall. Hej. Nu har vi hämtat första paketet. Jag gör. Så nu så ska vi åka till Arninge centrum och hämta nästa paket från Nike. Yay. Och sen ja, ska vi dra till Täby. Vad gör vi efter Täby? Käka lunch. Ska käka lunch. Ja just det. Klockan är 1:30. Exakt. Oj. Paket nummer 2. Så, nu har vi hämtat paket nummer 2. Vi passade på att käka lite där inne, men det var så himla högt och så mycket människor, så det var inte läge att filma. Men vi käkade bara lite chop. Alltså det är liksom alltså fried rice och thai mat. Det var gott. Så nu är vi mätta och belåtna. Klockan är 2. Och nu så ska vi åka till Täby. Täby. Vi skulle lösa tillbaka våra biobiljetter nu. Men det gick inte för att Felix har glömt sitt lägg i boden. Så det blir ingen ute ikväll. Men det blir kul ändå. Men vill du gå ut eller inte? Ja, jag har liksom så här, jag kan göra precis både och. Och det är så att du går gärna på bio. Så du säger, men nu gör vi det. Men jag kan gå ut också. Ja också, men då är det ju stökigare om vi skulle gå ut. För då behöver vi fortfarande fixa saker. Som? Ja, då behöver vi åka dit och sen åka tillbaka. Ja. Ja. Så om det inte spelar någon roll och du gärna går på bio, men då är det ju det skönast. Du vet att då behöver vi åka ända till Mall of Scandinavia. Du vill alltså hellre gå ut. Då får du säga det. Ja, ni hör ju vårt dilemma. Vi har kommit hem igen och vi lyckades faktiskt vad fan heter det? Ja, skitsamma. Vi lyckades i alla fall få tillbaka våra pengar för biobiljetterna. Klockan är 3:50 och vi har precis kommit hem. Jag tänkte i alla fall visa lite kläder från Nike som jag har fått hem. Och jag är skittaggad. Jag har inte hunnit öppna allting än, så jag tänkte vi ska göra det tillsammans. Varför kan du inte komma in och liksom hjälpa till? Ja, jag tar det här då. De kom inte! Alltså jag var så taggad på ett specifikt plagg. Och så är det just det som inte kommer med. För fan, då faller ju en hel outfit. Okej hörni, det här är första outfiten. Och den här var väldigt urringad. Mer än vad jag trodde den skulle vara. Så man får kanske ha ett linne under. Eller en bralett typ. Men jag valde att matcha den här svarta tröjan med ett par rosa läderbrallor. Känns i alla fall byxorna ut. De är skitsnygga verkligen. De är lite korta också. Så. Okej hörni, det här är outfit nummer 3. Och det är ett par svarta läderbrallor och en randig skjorta. Här ser ni lite mer detaljer. Och ärmarna är så långa på den här skjortan, vilket jag tycker är så skönt. Och så kan man knappa upp dem. Alltså det är jättefint. Och till och med byxorna så valde jag, eller till den här outfiten så valde jag att matcha med ett par beige skor. Så. För byxorna är lite kortare än vad ett par vanliga byxor är.
Så därför tänkte jag ett par, ja men sockheel boots hade varit snyggt till. Så nästa plagg är det här. Ett par beige raka byxor typ. Alltså jag hade verkligen behövt de här typ en stylistare. Tyvärr. Så de var lite små. Alltså jag kan fortfarande ha dem. Men de sitter lite tajt bara. Det här är i alla fall outfit nummer 3. Och det är en svart stickad off-shoulder tröja. Superfin. Jätteskönt. Och de här byxorna, de är så snygga. Och såklart hittar ju ni länkarna till alla kläder ifall ni inte ser hur de ser ut riktigt. Men ni hittar alla länkar där nere i beskrivningen. Mina beige klackar hade ju funkat jättebra till de här byxorna. Okej, nästa plagg är en vanlig svart t-shirt. Och just det, jag fick ett par solglasögon också. De är sköta gamla. Jag vet inte riktigt om jag passar i dem. Men hur cool var de inte? Jag älskar ju så här lite annorlunda solglasögon. Så jag tänkte att de här kunde vara sköta coola för mig att pröva. Cat eye med en guldram. Nu ska vi se, ser ni någonting? Så här ser de ut. Så coola. Okej, sista plagget är den här tröjan. Och jag matchade den med de här byxorna igen. Fick komma på en liten lösning. Jag hade ju tänkt beställa hem, eller ja, jag trodde jag beställde hem ett par andra byxor, men jag tror att jag klickade fel eller något. Och de var så här gröna ormbyxor i läder. De var skitcoola. Jag kan länka dem till er där nere så att ni hittar dem också. Men det var i alla fall originalen. Men den funkar ju med rosa också. Så hörni, det var allt som jag tänkte visa upp för dagens samarbete med Naked. Och ni kan använda rabattkoden SENNIFER15 för 15% rabatt på hela Nikeds sortiment. Och som vanligt hittar ni alla plagg nere i beskrivningen, som tidigare sagt. Nu så tänkte vi städa i ordning lite här, duka lite inför middagen ikväll. Och sen så ska vi röra oss in till stan senare. Så vi fortsätter med vloggen. Nu har vi dukat, eller ja, typ Felix har dukat mer än vad jag har gjort. Men jag har gjort andra saker. Det saknas lite sådär tabletter som man lägger under, men mamma är iväg och köper det. Det blir jättemysigt. Ikväll ska vi käka libanesisk mat. Alltså det är typ det godaste som finns. Libanesisk mat, för er som inte vet, är ja, men typ sådär piroger, falafel, hummus, tabbouleh, kronärtskocka, bulgur. Alltså det är så mycket gott. Jag är jättetaggad på att äta det. Ja, vi har gjort ordning lite i köket. Så det är jättefint städat. Och nu är klockan 6. Så mamma och pappa borde komma hem snart med liksom all mat och allting. Så vi kan hjälpa till att fixa. Men nu så ska väl jag fixa mig inför middagen. Jag ska väl fixa mitt hår, sminka mig lite grann. Byta kläder. Och sen så ska vi rulla in till stan. Älskling. Ja. När ska Agaton och Aida vara där inne? Så nu ska väl jag fixa mig. Vad tycker du jag ska på mig ikväll? Jag? Ja. Ja, men det är väl asnöjt med de här ormbyxorna. Jag skojar. Fan vad det är taskigt, jag vill verkligen ha dem. Som helst. Alltså, mamma.
Vi har käkat middag och vi är på väg ner till tåget nu. Vi ska möta Ogden och Ida på Östermalm 9:30. Sen så får vi se vart vi hamnar. Vi drar till Vigårda. Kolla, jag slår till Ubbe i ansiktet med handduken.